Jag är jättehäktad. Jag måste resa bort några dagar. Vart då? Jag fråga mig inte, du snäll. Jag kan inte tala om det just nu. Är det ett hemligt uppdrag? Nej, ja. Men gud, så spännande. Ja, men du, finns det några rena kläder? Ja, jag har just strukit dina skottsäkra kalsonger och skjortan med alla lönsäckerna. Snälla Charlotte, jag är inte någon James Bond. Det du visste, min lilla gubbe. Fast du är mycket sötare. Du, vet du när du kommer hem igen då? Nej, jag vet inte det. Nej, men hur ska jag då få tag i dig? Ja, då får du... Du får ringa till staben du, så tar de reda på mig. Men du får bara göra det om det är någonting väldigt viktigt. Ja, jag förstår. Som om dina kryddväxter skulle dö till exempel, va? Ja, Helge tar hand om dem. Ja. Har jag några rena strumpor? Alltså, strumporna ligger i nedersta lådan. Det har de gjort i alla år som vi har varit gifta. Det är ju inte klokt att du inte kommer ihåg något. Du! Elisabeth har skaffat sig en ny kar igen. Det verkar som hon vill komma in i Guinness rekordbok. Ja, det är möjligt. Hej då, Esni. Nej, men hej då. Nej, men hej. Nej, men du är väl ingen farlig? Nej. Oroa dig inte. Nej, men du är säker. Du, akta dig för de här ryska kvinnliga agenterna. De är farligt vackra. Ja. Farligt vackra. Han hör inte på vad jag säger.